Hej, jag heter Johan Falk, mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är tredje videon om hur man använder T82 och T83-or. Jag tänkte att jag skulle visa hur man kan få miniräknare att spotta ut sig bråktal istället för decimaltal. Det kan vara jättefiffigt ibland. Jag är nästan lite tveksam för att visa det, för att jag tycker att det är jättebra att hålla reda på bråktal själv i huvudet. Men inte be miniräknare göra det. Det är en av de här få testerna man fortfarande har som lärare, att se att någon faktiskt använder huvudräkning istället för att använda miniräknaren hela tiden. Miniräknaren ger vanligtvis bara det smala svar. Om vi till exempel har 8 sjundedelar plus 3 så får vi någonting så här bläpp, som är ett långt jobbigt tal. Och sen så säger läraren svara exakt vad det här blir. Och det betyder att du blir tvungen att svara bråkform. Det, liksom, de här decimalerna fortsätter i oändligheten. Har du inte ett jättestort papper så kommer det bli jobbigt att svara exakt. Bråkform går att svara exakt på. Då kan du ta det här svaret och sen så trycker du på math, matteknappen här nere, och sen så tar den här pil frac, skickar ett tal in i som fraction, alltså som ett bråk. Här kan du flytta markören upp och ner, men det är ettan vi vill ha. Du kan trycka på ettan eller trycka på enter bara om det är en markör. Okej, answer, ta senaste svaret och skicka det till bråkform. 29 sjundedelar. Sweet. Om du har 29 sjundedelar skulle du på något vis vilja ha det tillbaka till decimaler, så jag trycker enter här. Ja. Då kan du ta och skicka tillbaka till decimal för jättespännande. Det var egentligen det. När vi ändå är här inne i mattemenyn och kollar så kan jag nämna några saker här. Vi har en snabb grej för upphöjt med 3. Du kan också använda den här upphöjt med och skriva en 3, så det är inte så knepigt. Tredje roten nu, kubroten, eller kubikroten, den är inte så dum. Extra roten nu, här kan du ta fjärde, femte, sjätte roten nu någonting, det kan vara ganska fiffigt. Och sen kommer det lite mer luriga saker som vi inte ska gå in på nu. Om du inte vill välja någonting sån här menu så kan du alltid välja second quit. Så kommer det hit. Och det var det. Bråkräkning hittar du under math, frack. Okej, vi ses i nästa video. Hej då!